inte alls efter vetenskap och systematisk beprövad erfarenhet, vill jag påstå. Men vad är det du vill göra konkret? Jag tror att det är viktigt att så fort som möjligt komma igång med utvecklingsstationer inom äldrevården. Och jag är beredd att när som helst ta ansvar för att bygga upp en sådan station där jag jobbar nu till exempel, i Örebro. Ja. Och utvecklingsstationen måste få ett fritt mandat att vända på alla stenar och bygga upp verksamheten på geriatriska premisser. Det vill säga baserat på kunskap som ändå finns inom geriatriken om just förlopp och överblick och helheter. Som alla längtar efter men som är väldigt svårt att se i dagens sjukvård. Och en sån station där ska fungera som en självständig enhet. Ja. Och det är anledningen till att jag kallar för ett litet företag. Ja, så här, som du driver som chef för detta. Ja, jag tar gärna på mig att leda det. Det här är en slags forskning- och utvecklingsstation eller utvecklingsverksamhet inom vården som samtidigt får i uppgift att undersöka hur bör man organisera äldrevård så att den så optimalt som möjligt, smidigt som möjligt, väloljat, service-minded som möjligt, gör det den ska göra över tid. Det är organisationens enda syfte och enda skäl att den finns där. Och till det måste kopplas en undersökning av vilka övriga vårdyrkesgrupper en läkare måste jobba där. Det är ju en teamverksamhet. Och hur många sjuksköterskor, arbetsterapeuter, sjukgymnaster, dietister och så vidare. Och hur ska de samarbeta just i ett processtänkande över tid? Och det allra viktigaste, att centralen också, eller stationen också får i uppgift att ta fram ett helt nytt sätt att dokumentera vård. Har du fått något gensvar från politiker lokalt eller nationellt när du ser att du vill inrätta en station? Jag har fått ganska stort intresse, kanske mest från fakultetsledningar. Där finns det ett stort intresse för det jag säger, men också från en hel del verksamhetschefer och enstaka politiker, ja. Men det stannar ofta vid ett intresse. För man är artig, ja. Men man kommer inte i närheten av att fatta några beslut. Nej. Om att göra ett försök med den här verksamheten som ett experiment. Så ser jag det. Jag tror att det beror på att man är fast i de här tre stora stuprören. Landstingens öppna vård, vårdcentralerna, landstingens slutna vård, sjukhusen och kommunernas vård. Och de här tre cementerade organisationerna med sina chefsstrukturer på varje då är ett starkt hinder. Det är liksom man är obenägen att gå in och lägga organisationen på tvärs. Mitt förslag är att man lägger den på andra ledden och kopplar ihop öppen och sluten vård på ett helt annat sätt än idag. Men det skulle samtidigt innebära att partipolitikerna, de lokala, får mindre inflytande över verksamheten. Du är frikopplad från partipolitiker. Ja, visst. Och det är kanske ett väldigt djärvt förslag i Sverige. Är det att säga att nu vill jag bli självständig och jag vill inte ha någonting med de lokala politikerna att göra? För de är ju angelägna om att behålla sina jobb och att få göra studieresor till Kalifornien. Ja, alltså jag ser ju äldrevårdens organisation som en helt opolitisk fråga. Det har inte med politik att göra, mer än att allokera, att bestämma sig för en viss budget. Det är högsta grad en politisk fråga. Om budgeten är förstås politisk, men när man väl har gjort det och sagt att så här många miljoner eller miljarder ska gå till äldrevård till exempel, hur man sedan organiserar äldrevården, det är ju en rent praktisk smidighetsfråga. Fast det berör i högsta grad politikernas arbetssituation, är det inte så? Och de känner att en viktig uppgift som de uppfattar rycks ifrån dem. Och därför är väl du en lysande utmaning mot det politiska etablissemanget. Är det inte så du upplever din roll? Jag hoppas att det inte uppfattas så, för det är verkligen inte min avsikt. Jag är förstås demokrat ända ut i nagelbädden. Politikerna är samhällets, medborgarnas företrädare och ska ha detaljkontroll på hur utgifterna används. Vi kan ju ta Gustav Möllers citat och ta upp det. Varje felanvänd skattekrona är en stöld av det svenska folket. Han sa så. Och jag står fast vid detta. Så jag tycker man ska ha en väldigt noga kostnadskontroll. Och det är en politisk fråga ytterst att ansvara för det. Men hur kostnaderna används, hur pengarna används när man väl har bestämt sig inom en viss sektor, till exempel vård av äldre, det menar jag är en professionell fråga att utforma den vården. Det innebär ju inte att politikerna frikopplas, utan de är ju delaktiga på informationsbasis. Men de ska ju inte ägna sig åt hur man rent tekniskt lägger upp vården. Hur ofta återbesök sker, vilka yrkesgrupper som ingår i team och sånt där. Hur journalen ser ut. Det är ju en rent professionell fråga, tycker jag.
Men det händer ändå ingenting i Örebro, den stad där du är verksam nu. Du möter ett visst älskvärt intresse, men inga åtgärder, inga beslut. Jag hoppas ju att ansvariga politiker går och funderar på det här. Jag har ju träffat många av dem och jag har både inom landstingsvärlden och alltså den akademiska världen haft många överläggningar. Även den politiska världen. Och det har varit där ett halvår än. Jag tror att Örebro kan vara en plats i landet som har en särskilt god jordmån. Och det beror ju på att både landstinget och universitetet har mycket stora ambitioner. Höga kvalitetsambitioner. Uttryckta i visioner. Till exempel universitetssjukhuset i Örebro avser att inom 3 år bli ett kvalitetsledande undervisningssjukhus eller universitetssjukhus. Det är ju en hög ambition och det måste ju inkludera äldrevård eftersom en så stor andel av patienterna på ett sjukhus är äldre. Men man har inte formulerat några mål med anknytning till behandlingen av de äldre? Alltså alla ställer ju upp på orden evidensbaserad. Det ska vara vetenskaplig grund, det ska vara erfarenhet, det ska göras i en service-minded anda och sådär. Alla ställer ju upp på de retoriska uttrycken. Men ändå så skriver ju då statens och det offentligas egna kontrollorgan att det inte är så. Detta glapp alltså mellan ord och handling, eller mellan är och bör om man så vill, är ju högst påtagligt. Att inte se det är ju att blunda, menar jag. Den 82-åriga kvinna som vi talade om tidigare i programmet, hon led av smärtor av olika slag. Ja. Fick hon adekvat smärtlindring? Vi försöker. Jag tror att alla personer med smärtlindring eller med smärtor försöker smärtlindra så gott det går. Det är svårt att ta bort äldre människors smärtor, särskilt belastningssmärtor. De flesta äldre människor har ont på ett eller annat sätt när de rör sig. Det är artros, alltså ledförändringar av olika slag till exempel. Och många har ont och är stela och så. Att helt bli besvärsfri eller symptomfri, det är nog... Nej, helt. Men gör ni läkare och andra intressenter tillräckligt mycket för att lindra smärta? Vi kunde göra mycket mer. Mm. Vi tittar på ett citat här som anknyter just till vad du nu säger. Och det är en annan specialist, Barbro Bäckfris, som säger så här. Att varje år dör drygt 93 000 människor. Ungefär 80% dör i vad hon kallar den långsamma döden. Mindre än 10% av dem får adekvat lindring av plågorna. Det är ingenting mindre än en skandal, säger hon. Det är ett av de mest upprörande citat som man kan läsa, tycker jag, med denna skandal inom äldrevården. Det finns alltså en adekvat smärtlindring att ge, men man gör det inte. Sen var det ju fråga om plågor, och då räknar jag med det in alla slags symptom som patienten lider av. Illamående och smärtor och nedstämdhet och vad du än vill ta upp där. Och som jag sa i början, vi sammanställer inte symptomlistor. Patientens samlade egna uppfattning om sitt hälsotillstånd blir sällan sammanställd. Men frågan var egentligen nu en annan. Vad är det, en skandal i Sverige, som Barbro Bäckfris säger, att äldre människor inte får adekvat smärtlindring? Ja, och säger i 90% av fallen så sker det inte. Ja. Det är en skandal. Min breddning var att hon säger plåga, det gäller antagligen andra symptom än smärta. Hon säger smärtlindring. Ja, hon säger adekvat smärtlindring. Ja. Och det är nog så att 90%. Många människor får för lite smärtlindring, det tror jag. Ja, 90% säger hon. Ja. Du kan ha en annan bild. Du kanske tycker att det är 88% eller 75% eller 25%. Men hur som helst att det förekommer onödig smärta. Ja, det tror jag. Det är en skandal. Ja, det är det. Vad kan det bero på för märklig kultur? Jo, det alltså beror ju på å ena sidan att man inte sammanställer patientens symptomlistor. Det kanske inte ens finns med i journalen att patienten har ont. Ja, men patienten kan berätta det. Ja, om man frågar. Ja. Men är det inte så att det finns i kulturen inbyggt ett motstånd mot att ge större doser morfin till exempel? Ja, det är nog länge sedan det där. Jag tror att det har ändrats en hel del. Alltså problemet tycker jag är två. Det ena halvan är att vi kanske inte får upp det på bordet. Om patienten inte själv klagar över smärta spontant, har vant sig vid att jag har ont och det kommer jag att få ha. Det kan vara så. Det andra är att det nog inte alltid går att behandla bort den.
Men jag håller med Barbro om att här finns förmodligen ett stort antal äldre människor som får för lite smärtlindring. Det tror jag. Och hon säger 90%, ja. Hon säger skandal. Ja. Hon använder ju mycket starka ord. Verkligen. Du talar om det med all respekt i mer avmätta termer. Att det är förmodligen ett problem och kanske kunde göra mera. Hon säger att det är skandal. Ja, det som är skandal tycker jag det är att det inte finns en sammanställning av patienternas symptom. Att man inte ens ser hur läget är. Att det sen inte kanske går att behandla allting som patienten klagar över. Alltså, man får vara ödmjuk här. Vi har inom medicinen och läkarvetenskapen begränsade behandlingsmöjligheter. Vi får inte tro att bara för att det finns ett symptom och att det kommer upp i konsultationen, att man kan följa det över tid, att man också kan ta bort det. Dämpa det ofta, ja. Men en hel del symptom går inte att ta bort. Det måste man leva med. Kan man lösa den svenska sjukvårdens och äldrevårdens problem utan att föra in ett större mått konkurrens? Jag ställer frågan därför att många anser att ska man få effektiva organisationer så måste de konkurrensutsättas i hög grad så att man får ordentliga jämförelser mellan olika metoder etc. etc. Mm. Och om man inte har tillräcklig konkurrens i ett system så blir det ineffektivt. Mm. Jag tror att det där stämmer, men tillägget är att man måste först ha ett antal års utvecklingsskede. Det finns för många olösta grundläggande frågor om hur äldrevård bör organiseras för att bli effektiv i princip. Jag nämnde några saker med journalföring, med teamsammansättning, med hur ofta återbesök bör ske och så vidare. När man har kommit fram till det och vet hur det ser ut på den, ska vi säga, på forskningsfronten eller på forskning och utvecklingssidan av saken, då bör systemet konkurrensutsättas. Så att man kan liksom växla upp det i ett helt län eller ett helt land på ett effektivt sätt. Men om man inte har de grundläggande premisserna klart för sig, vilket man inte har, då går det inte att börja med konkurrensutsättning. Och när man då idag konkurrensutsätter, då blir det ofta så att man lägger låga anbud som inte har någon slags mall. Man måste veta, eller någon slags tydligt mål som går att kvalitetssäkra. Det blir en slags primär ekonomistyrning. Och jag menar på att det måste vara en primär hälsostyrning. Det är det viktiga. Sen kan man av tillgängliga medel få ut mycket mer effekt om man konkurrensutsätter det, det tror jag. Skulle dina utvecklingsstationer, om det nu mot förmodan kan komma att startas en sådan i Örebro till exempel, skulle det kunna betyda i viss mening en konkurrensutsättning? Det skapas ett alternativ. Man visar politiker och medborgare vad som går att åstadkomma med en annan modell. Ja. Det kan ju vara konkurrens, eller hur? Ja, ett konkurrerande alternativ. Ja. Är det inte där en del av styrkan i så fall i detta skulle ligga? Det kan vara så. Att man får visa i en utvecklingsverksamhet vad som går att göra. Bli ett slags föredöme. Gå före med gott exempel om du så vill. Jag tror att det som snabbast kommer att visa sig som positivt resultat, det är ju att överblicken över hälsoproblemen. Alla längtar efter detta, vill jag påstå. Patienterna, deras familjemedlemmar, vi inom vården. Hur ser patientens hälsoläge ut och hur utvecklas det? Det kan vi ganska snabbt visa hur man ska göra för att kunna se den bilden. Och det finns enorm potential i att bara se den. Vad är läget liksom? Vad gör vi sen åt det och blir det bättre? Men själv har du i Örebro, som sagt, egentligen inte kunnat åstadkomma alls vad du ville göra. Det får bli en dyster slutvinjett på den här intervjun. Eller jag hoppas att det är en början. En början till någonting. Låt oss hoppas det. Ses nästa vecka, hoppas jag också för min del. Hej!